Hej och välkomna till Frihetsnytt! Idag har jag med mig en mycket celeber gäst i studion. Välkommen hit, Jurilina. Lina! Tack. Du är Sveriges främsta expert på frimureriet. Jag stötte på dig för första gången för över 20 år sedan och du har skrivit så här mycket böcker. Det kommer vi inte gå in på den här gången. Men nu ska vi ställa några snabba frågor till dig angående frimureriet. Vi kommer göra en större intervju här framöver, men nu tänkte jag, jag sätter igång! Varför är frimureriet så farligt? Därför att eh, de agerar genom ombud. Eh, försöker dölja sina verkliga syften. Men om man läser deras tidskrifter, vilket jag gör, mm. så upptäcker vi att de har program för alla möjliga saker. Där ibland hur man... Nu, eh, eh, vilka mål man sätter ihop för att ha den moderna skolan som motsvarar frimurarnas förväntningar. Om, om du för våra lyssnare på ett enkelt sätt skulle förklara vad frimureriet är, hur skulle du förklara det då? Ja det är en mm, elitorganisation som eh, kom till genom att eh, många mycket rika personer infiltrerade. Eh, med enkla ord en fackförening. Mm. Och när startade frimureriet? Hur ja, många hundra år sedan var det? Det började redan på 1600-talet och 1717. Så var, eh, grundade man eh, de första och största stollåsen eh, i världen. Och det var i London, då, i juni månad, den 24 juni. och Då eh, hade man en organisation. Eh, och I början lät man en uh, uh, yrkeshantverkare vara med. Eh, och styra eh, organisationen. Men sen knuffade man bort honom. och Då var det ju bara eh, en eh, makt och vetenskaplig elit eh, som man ville ha. Det finns de som säger att frimureriet har på något sätt spelat ut sin roll, att de har inte så stor makt längre utan har ersatts av andra. Eh, maktstrukturer. Är vi, det sant? Vi har upplevt två skandaler i Sverige i samband med frimurarna. Det första var i Umeå för några år sedan då man klagade över att frimurarna försöker bestämma över de politiker som har blivit folkvalda. Och, eh, då undrade man också vad eh, historiker säger om det här och de tyckte att det var väldigt farligt att göra på det här sättet att, eh, att helt enkelt eh, ta på sig rollen som man inte har rätt till. Och sen slutligen den andra skandalen blåsade upp helt nyligen i eh, Karlstad. Eh, där man gjorde samma sak. Man upptäckte att frimurarna försöker styra och ställa. Eh, och, eh, till och med Sveriges Television tog upp frågan. Så du menar att eh, frimurarna har idag fortfarande en stor makt? Mycket både, stor makt. Även internationellt? Definitivt internationellt. Eftersom uh, den organisation som försöker föreskriva uh, hur ska vi leva och uh, uh, hur ska vi göra, uh, den grundades ju av frimureriet. Mm. Och var i ligger frimurarnas makt? Kan du på något sätt för våra lyssnare på ett enkelt sätt förklara var i makten ligger? Du har berättat att de går via ombud, men ja, lite enklare? Alla viktigare organisationer i USA till exempel. Till ex, ja, vi kan säga Världsekonomiska forum. Det är det första som man har i Europa. Och det är Klaus Schwab, frimurare av 33 graden. Sen har man FNs generalsekreterare. Som är också 33 gradens frimurare. Han är, kommer från Portugal, var premiärminister där tidigare. Om man tittar på frimurarnas hemsida i Portugal då är de stolta över det. Äntligen, skrev de, har vi en frimurare som styr den världsomfattande organisationen. Så att det du menar, är att många höga beslutsfattare och många organisationer som World Economic Forum, många av de här beslutsfattarna som är höga frimurare och många av de här organisationerna är styrda av frimurare, är det det du säger? Det, det är precis och eh, titta på här i Sverige. Eh, riksdagens talman frimurare. Ja. Och sen har vi en minister eh, som Bill som är också. Får jag fråga några namn så kanske du kan tala om om de är frimurare eller inte? Carl Bildt, är han Bildt frimurare? Det har jag inte hittat nå någon uppgift om. Men, Finns det några men, andra? Men, men, men han har antagligen en mycket välvilligt inställd person till just frimureriet. Han känner eh, deras intressen. Kan du nämna några andra kända namn i Sverige på höga beslutsfattare som är också samtidigt höga frimurare? Eh, vi kan säga så här, när jag, när jag tittar eh, på eh, matricken som varje person kan skaffa sig. faktiskt, Det är inte något hemligt. Det är officiella handlingar? Det är officiella handlingar. Inte som i några andra länder, till exempel i Estland får du inte tillgång till ett sånt, en sån namnlista. Men däremot här i Sverige, så då kan jag säga så här. Vem som inte är frimörare, om du tittar, det är Chefsåklagare, chefredaktörer, direktörer, generaldirektörer, alla möjliga personer som har hög uppfall. Du menar att de är frimurare? De är frimurare. Mm. Så att jag hittade inte en enda arbetare. Mm. Mycket intressant. Och, och polischefer till exempel mm. finns också med där. Advokater, åklagare. Eh, alla de är med i frimureriet, av någon anledning. Och Vad är frimureriets långsiktiga mål? Att avskaffa nationalstater. Och det har de ju skrivit om i sina egna tidskrifter, som jag följer. En sista fråga jag har till dig, Juri. Och Nu ska jag försöka minnas vad jag läste, för jag läste det i din bok. Så får vi se om du du kommer ihåg det du skrev. Det fanns en man som hette Adam Weishaupt som startade eller var en viktig del i frimureriets grundande. Och Vid något tillfälle så var det någon kurir som av någon anledning inte kom fram till sitt mål. Och där hittade man ett dokument och i det dokumentet så stod det ett antal punkter vad frimureriets mål var. Kan du påminna mig om vilka de här punkterna var? För jag tycker att när jag läste det här då blev jag verkligen, det tog det mig i hjärtat. Ja, det var Jakob Lenz som var den här kuriren som blev drabbad av en blixt. Och då hittade man hos honom alla dessa farliga dokument. Mycket farliga. I alla fall där hade man då däribland att införa ett nytt skattesystem. Så att det skulle vara lättare för staten att råna dig. Om du har för mycket pengar. Sen eh, avskaffa eh, eller förstöra eh, familjen. Eh, och eh, liknande saker. Kontroll över skolan, över eh, eh, utbildningen för övrigt. En punkt som jag vill minnas att eh, som stod i dokumentet. Det var att man ville avskaffa ägandet. Om jag minns rätt. Ja, ja. Och, och då tänker jag på dagens World Economic Forum. Som har som en punkt att folk ska inte behöva äga. Såklart, eftersom det som hände i Sovjetunionen var ju... Kan man, säga, man försökte förverkliga de idéer som Adam Weishaupt hade kommit fram till. Och då kan jag säga bara en sak. När kommunisterna tog över makten i Ryssland så började de också ge ut encyklopedier. Om man tittar på andra stater så har de några rader om Illuminaterna till exempel. Mm. Som står för, som förebild för kommunisterna. Men eh, när det gäller Sovjet-Ryssland eh, Sovjet så hade de flera sidor. Sida efter sida om Illuminaterna. Vadan Weishaupt kallades världens eh, första kommunist. Det är otroligt intressant att höra på dig när du berättar om det här. Och jag ser fram emot att få intervjua dig och göra en djupintervju om dina böcker och om frimureriet och allt annat du har tagit upp. Men det får bli en annan gång. Tack så mycket jury och till er lyssnare. Här har ni alltså en bok som Jurilina har skrivit som heter Världsbyggarnas bedrägeri. Och även en film här som heter Den förfalskade världen. Så att, Köp gärna dem. Ni hittar dem ute på nätet. Det är bara att slå de här titlarna så hittar ni dem. Och tack så mycket Jiri för att du kunde komma hit och gästa oss i studion. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.